det är Göte. Ja, tjenare, tjenare. Ja, ja på måndag. Mm. Ja, visst, visst. Det går bra. Ja, vi säger så. Ja, hej då. Hej. Ah, det är nya Nokia. GOF 358. Mobilchip under nageln. Svindyrt. Mm. Ja, det hör jag. Nej, men tjena, hör du. Ja, nej, det är ingen fara. Nej, vänta, ska vi se. Vi sa 21 000 plus moms. Ja, just det. Nej, det går bra. Okej. Okay. Ja, hej, hej. Ericsson BTH-535. Högtalarchip i örat. Mikrofonlur i näsan. Äckligt dyrt. Nej, men vad fan? Vad var det där? Jag fick ett fax. Åh, fy fan!